Ja, hej och välkomna tillbaka till kanalen här. Jag ska ha ett litet boktips med Lennart Vitales. Välkommen Lennart. Tack så jättemycket, Linus. Ja. Kul att du ville bjuda in mig och vill prata om det här viktiga ämnet också. Ja. Jag har en bild här. Tänkte visa på din bok som du skrivit. Och jag tycker det här funkar som en liten handbok och jag tycker det är smart för att hjälpa kanske folk som inte är så insatta med det här när de har förstått kanske lite mer vad narcissism innebär. Är det så du har tänkt med boken som en handbok eller? Ja, jag tänkte det. Den är ju som sagt lite torrt skriven då. Jag har inte massa utfyllnadstext eller någonting, utan ganska rakt på sak då. För jag hade precis den här tanken med handbok då. Och just den här är ju lite inriktad då på kärleksrelationer, men som du har ju läst boken också, så att det är ju ett kapitel, det är liksom mer fokus på det. Resten är ju faktiskt sånt man kan lära sig då, eller känna igen signaler och lite vad narcissism är och sådär va. Så jag har gjort det väldigt strukturerat då. Och det var min tanke bakom det också då. Då är det lätt att slå lite i den också, tänker jag. Jag har ju tagit upp det här en del, för jag tänker ju att det här problemet är så mycket större än vad som finns i statistik och sådana här grejer. Alltså, hur vanligt tror du att det är? Alltså, Ja, jag... hur vanligt tror du att problemet är i samhället? Jag tänkte, vi får ju skilja lite också på att det finns olika grader av narcissism också då, va? Men om vi Det går pratar om också in på att... din bok kan vi säga också. Ja, jag tar med det här också. Så att, och det är inget fel, jag menar, ska man se det som mer eller mindre, varje människa har väl något drag då, men det innebär inte att man är narcissist av den anledningen då. Så att jag tänkte att vi får säga det lite också, att det finns olika grader på det. Det finns många av dem som har lättare grader av narcissism. Då. De fungerar i samhället, det fungerar i relationer och sådär. Så jag tänker att det är det som de allvarligaste Vi drar graderna. en gräns där det blir problem, tycker jag. Ja, jag tycker också det. Men det är jättebra, Linus. För att det är ju, alltså, gränsen är ju där du får problem. Det är ju att du inte kan fungera i samhället. Du kanske inte fungerar i relation. Och det kan även vara att du har haft en förälder som så pass, har sådana problem så att du blir påverkad. Det är det man kallar för medberoende. Vi kommer in på det sen. Men för att komma till det här då, liksom, hur vanligt det är då, om vi går in på det lite djupare och allvarliga då, de som inte funkar i samhället egentligen då, fast de själva kan ju tycka det då givetvis, så är det väldigt svårt att veta det. För att de kliniska undersökningar som gjorts i USA där, då har de kommit fram till 6%. Och det jag kollat upp här i Sverige, här ligger forskningen långt, långt efter här uppe i Norden då. Och då har de sagt att det är mellan 1-2% då. Men vad jag misstänker så kan man nog räkna upp den siffran med kanske upp till 15%, 10-15%. Det är vad jag misstänker. Ja, jag har precis lyckats, vad ska man säga, tror jag förstå det här på djupet. Men det är ju mycket för att jag har lyssnat. Min tjej då har ju barn med en narcissist och det var ju liksom lite nytt för mig i livet när man förstod alla konsekvenser det fick, anmälningar, stalking, alla de här grejerna. Men jag började ju titta då på Klara Leger, jag vet inte om du vet vem det är. Jajamensan. En jätteduktig tjej. Och så får vi ju säga det, du och Antinark, vad heter hon? Ja, hon vill inte gå ut med det, så att vi får kalla henne för Antinark. Ja, då kallar vi henne det. Men i alla fall, ni gjorde ju en bra sändning här som hanterar det här just med kärleksrelationer. Ja, och jag vill säga också att hon har också en YouTube-kanal som heter just det namnet då, Anti-Nark då. Anti mellan Antinark. saker. Sen har hon även en Jag tänkte vi. Instagram-konto jag tycker man ska följa, för där lägger hon ut varje dag olika tankar och idéer om det här med nazister då. Så följ gärna den också, för det kan ge mycket också. Alltså jag tänkte vi
vi outar lite de vi tycker är bra här, just som hanterar de här ämnena. Och jag tycker det är fascinerande, för att de som har varit med om det här blir ofta väldigt dedikerade. Och jag antar att det har satt sig så djupt så att de verkligen vill försöka hjälpa andra människor att slippa ett sånt där åratals av rent vansinne. Så är det. Och jag menar, jag har ju själv då drabbats av min ena förälder då, som är narcissist då. Mm. Och jag hade ju önskat att jag haft den här kunskapen långt, långt tidigare i mitt liv. Då hade jag ju kunnat förstå mer för att hantera det. För det har ju satt spår, precis som du pratade om här, hela mitt liv. Jag menar, jag är 50 år nu liksom, så att det har tagit tid för att komma där jag är då. Sen har jag haft otur också då, varit tillsammans i unga år då med en kvinna som också då, givetvis. För det har lite det här med medberoende att göra, att de narcissister är så duktiga på att läsa av andra människor. Så man ser dem där, men här är en man kan, om man då är medberoende. Så de är duktiga på att fånga in dem. Mm. Då är det är många som säger att det blir en magnetism däremellan. Det är egentligen den perfekta kombinationen, för de har så svårt. De är som magneter liksom. Så att man får inte, och det är också viktigt, tänker jag också så här, att har du drabbats av relation eller någon, på något sätt, och jag vet att det är många som känner sig, att de har kommit ur det, att de känner sig, hur kan jag vara så korkad, eller hur kan jag vara så naiv och gå på det här? Mm. Så man tänker också, får man vända på det, man är inte det egentligen, utan det är bara att de är så otroligt duktiga, de här nazisterna, på manipulera. De vet precis vilka trådar de ska dra i och så, för att fånga det då, va? Och du har gjort en lista i boken som jag tycker är lite intressant. 100 tecken. Mm. Och där kände jag ju nummer 7, svårt att ta kritik. Det är en sån klockren. Det är oftast där man kan börja inse att ja, den här personen överreagerar verkligen på kritik. Det är där man brukar se det snabbast egentligen. De tål inte kritik, för att det går emot den här grandiosa självbilden som de har skapat, och det gör ont. Vad tänker du om det? Varför är det så svårt att ta kritik? Nej, men det är ju det här, vi pratade lite innan, att det finns olika grader på då det här med narcissism också då, va? Men jag tänkte också, vi säger också, grandios självbild innebär ju då att alltså, du är så fantastisk, du är förträfflig liksom, och så här, och du klankar gärna ner på andra och så där, va? Men du själv vill höja dig till skyarna, och det är en grandios självbild att du tycker att du är så fantastisk. Även om du kanske inte själv tycker inombords, så är det de signaler du skickar ut då. Exakt. Men just det, du strålar ut en världsmästare. Ja, och det kan ju lysa igenom ganska tydligt, va? Och det här är svårt att ta kritik. Jag säger också, bara för att du kanske har just den punkten, så innebär det inte att du har drag av att vara nazist. Det kan bero på andra orsaker också. Utan det är, ja, det är svårt med kritik. Men jag menar, det brukar bli en sån tydlig överreaktion bland de här. De klarar verkligen inte att hantera det. Det är klart man kan bli sur själv, men alltså, de kan ha utläggningar och bortförklaringar, alltså på... Jo, men det är ju ett tecken på att vara då, som är med på listan där också givetvis, men du frågar lite där vad det beror på, eller jag kan ju inte svara på exakt vad det beror på, men jag kan ju se helheten då, det är ju det här att deras självbild blir förstörd. Om du kritiserar en narcissist, du saboterar ju självbilden hos den. Den ytan, alltså där den vill vara, den vill att få andra att tro att den är. Och då blir det extra jobbigt för dem, va? För oftast är det så här också med narcissister då, att de kan vara till vissa grader medvetna om att de har problem då givetvis, men att de kanske är narcissister också. De kan vara medvetna om det. Men de, hur ska man förklara detta? De tror ju fortfarande på, rätt sagt, de lever i en slags illusion där att de är så förträffliga, att de är fantastiska, och alla andra kan ju manipulera och sådär, va?
Så att, då är det jag menar att om du ger kritik till den narcissist så, och den självklart då överreagerar, det är ju att den träffar ju någonting. Dens självbild blir förstörd. Och jag menar, ofta så blir det ju en boll tillbaka, för de projicerar ju väldigt, så att det kan bli en snabb sån här med, det kan ju vara själv. Ja, jag kritiserar ju narcissist, så kommer du få tillbaka det förr eller senare, på ett kanske väldigt underligt eller märkligt sätt, men du kommer få tillbaka det, kan jag garantera, om du har med narcissist att göra. Det slår tillbaka. Flying monkeys är ju ett sånt där begrepp som jag tycker är intressant. Jag vet inte om du känner till det, men många, även amerikanska såna här YouTubers, pratar ju om flying monkeys. Alltså de här som servar narcissister. Han bygger ju ett nätverk av lite såna här lättfångade folk som han drar nytta av och så här. Jag säger, jag tänker även på hon då. Du sa han där, men jag säger att finns hon också, narcissister. Absolut. Jag tror det menar. Ja. Ja, men det står att fungera. Och så jag kollar upp en person, utan de har ju flera, de hoppar hela tiden med. Ja. Så att även om du kanske är, exempel att du är i en kärleksrelation då, med en narcissist, springer roll om narcissisten är, som vi sa, är ingen man eller kvinna. Och du tycker att det här är ju fantastiskt, liksom, jag har träffat min själsfrände eller hur det kan vara. Så har ju den redan, den personen, den har ju lyft på med andra och hållit på sig sitt liv då. Kanske framförallt i vuxna livet och givetvis. Så det är det där uttrycket flying monkeys kommer från också där. Ja. Och vi kan väl säga det också, för jag slog upp det här. Jag tyckte det var ett så märkligt ord, jag fick inte ihop det rent logiskt. Men då finns det ju en saga eller bok som heter Trollkarlen från Oz. Och i den här sagan så använder sig ju häxan, den onda häxan, av flying monkeys som gör skitgörat åt henne. Så det var intressant att få en förklaring till det ordet med. Jag fick inte ihop det riktigt. Nej. Ja, vad tänker du då? För det, jag har ju länge letat efter så här, hur överlistar man en narcissist? För varje gång man försöker liksom verbalt eller intellektuellt överlista, det går liksom, det går inte ända fram, utan det kommer alltid tillbaka. Är enda sättet egentligen att ignorera fullständigt och ta avstånd. Det är ju ganska intressant också, för att man kan ju tycka att du vet, nu är jag medveten om att det här är att jag har att göra med en narcissist och nu ska jag överlista. Du kan inte det, för de ligger så otroligt många steg före dig. Och man kan ju säga så att alltså, på det sättet så är det ju beundransvärt hur de fungerar, va? I alltså negativ bemärkelse nu då, givetvis. Så du kan aldrig tro att du har det, för de är otroligt duktiga på. De ser direkt på dina ögon, ditt beteende, beteendemönster, ditt kroppsspråk. De läser av allting eller en text och skrivit eller hur det kan vara då. Då ligger de redan flera steg framför. Det man kan göra då, om vi nu till exempel pratar om att du kanske möter på någon bara i vardagslivet och sådär, då kan du ju, precis som du säger, det är bara till att ignorera dem liksom, inte ha med dem att göra. För att gå in i någon form av försöka och ska jag inte, vad ska jag säga, men ta övertaget, det får du aldrig. Du kan tro kanske att du fått det, men då har de manipulerat dig bara, för att då ska de använda dig sen. Så det bästa är ju inte att ha med dem att göra då. Och det är ju samma då i en kärleksrelation då, eller om du har, alltså sen är det ju svårt då, du kanske har barn ihop och sånt där, så att det går inte helt att bara ignorera så här, men det är att försöka ha så liten kontakt som möjligt med narcissister. Och jag är lite fascinerad över det här, att jag hör människor som har haft relationer som har varit i 20-30 år innan de har liksom riktigt fattat vad de har att göra med. Och då blir det ju det här, det är bara att ta avstånd som gäller. Men det är en av grejerna som utmärker en narcissist då, om vi säger en
när det är så illa så att det blir problem i livet för andra. Det är det här avsaknad av empati. Mm. Och då undrar man ju, hur kan man vara tillsammans med någon i 20-30 år i en kärleksrelation? Man kanske har 2-3 barn ihop utan att ha förstått det här, att den här människan saknar empati. Mm. Men det är det som är grejen. De spelar att de har empati. Mm. Och om vi tar en sån relation som har pågått så länge då. Då tänker jag här, och jag kallar det för offer då. Man är ju ett offer för det då. Va? Att du blir hela tiden, för att det börjar ju så här i en relation. Att, alltså det man kallar för lovebombing då. Alltså du är ju, nazisten kommer då göra allt. Att du känns som du är himmelriket. Jag pratade om innan, nu känns man att min själsförändring. Alltså min livspartner och en andra va. Mm. Och det sättet använder nazisterna då, om vi tänker på sådana här långt förhållande då som är 20-30 år. Mm. Då använder de det här och sen så bryter de ner offret, personen, nu kan jag ta med mig misshandel med i bilden. Och så bygger de upp igen genom att köra lite minivariant och lövbombing och så de på så. Och du som då som offer, alltså medberoende då, alltså du blir ju knäckt till slut. För du ger upp din egna identitet, du accepterar, ja, det kanske var det här livet jag skulle ha. Och då är vi tillbaka till det här att de är så duktiga på att manipulera i en relation då. Så även om ni har barn ihop och sådär, så vet de precis vilka, jag har pratat om innan, trådar de ska dra i då. För att hålla det vid liv då. Och då tänker jag så här då att, har du då levt 20-30 år som du sa här då med nazist, alltså du är så nedbruten så att du liksom har... Du har ju tappat dig själv där på vägen. Fast du accepterar din tillvaro. Det vet man ju exempel, det har inte med nazist att göra, men jag menar om du torterar någon. Du kan ju få en person att liksom förändra sitt beteende, alltså sitt tankesätt och acceptera. Mm. Så att det tycker inte är något konstigt egentligen. För att sagt återigen att i den här första tiden, de bryter ner dig. Och det går ganska fort också när de bryter ner dig. Det vill säga så här återigen att innan då ni blev tillsammans så har de ju sett ut dig. De har valt dig som ett offer, de har valt dig som ett byte. Det är det handlar om. För de ser att den här personen kan jag ta kontroll över. Och är det så till exempel att det är en person de märker att okay, shit, här har jag ingenting att hämta. Då släpper de den personen, utan de går på sådana som de vet som de kan manipulera och liksom få dit de vill då. Mm. Jag har försökt ibland så här konfrontera min tjejs ex då när han ljuger. Bara för att se reaktionen. Men då kommer blixtsnabbt så. En lögn som följer upp lögnen för att bortförklara lögnen. Liksom. Så att det går liksom konstant. Det är liksom, det är sjukt. Mm. Jo, men så är det. Det är läskigt faktiskt hur det bara kan komma så som rinnande. Behöver inte ens tänka. Alltså, oh shit, nu har jag gjort bort mig. Utan det bara kommer direkt så. Mm. Ett svar. Men det var det jag pratade om här innan, att de ligger så många steg före hela tiden med vad den är. Mm. Så de har det liksom, så de vet precis hur de ska säga eller bete sig eller göra och sådär. Det är ju... Ursäkta. Det är väl mer att du kanske vid en impulsiv händelse som inte de har kunnat förutse. Där kan de ju då kanske göra bort sig då. Men då blir det mer att de blir arga, eller vi pratade med lite innan då, att de ställer till det liksom och sådär. För att då kanske de tappar sig lite va. Men då kommer de komma ihåg det, och så kommer de använda det mot dig. Det är ungefär vi pratade innan med kritik då. Kommer de använda det mot dig sen nästa gång va. Mm. Så att det går inte... Ja, det går inte att kommunicera. Alltså kommunicera borde du göra, men förstår du, komma till, du kan inte liksom... Inte rationellt. Nej, och du kan aldrig avslöja en narcissist. Du kan aldrig avslöja den. Nej. Nej. Jag tänker... har liksom förklaringar för varenda lögn man konfronterar med. Och det är ett moment 22. Ja, men det är det verkligen. Och jag tänkte ta upp det också, för jag tycker det är jätteviktigt också, det att sitter man nu kanske i en kärleksrelation alltså, sådär, och
ni kom fram till att ni ska gå exempel på parterapi eller någonting, eller narcissisten erkänner, om jag har problem, jag ska ta kontakt med en samtalsterapeut eller en psykolog och gå där. Mm. Räkna kallt med då att det gör, alltså att narcissisten går med på det. Det är ju bara för att kunna manipulera. Kanske till och med då samtalsterapeuten, psykologen också. Och det slutar med att narcissisten blir offret. Och den som egentligen var offret blir förövaren. Då får du vända, alltså de vänder på det. Så därför är det viktigt att ta hjälp av de som är specialiserade just på det här med narcissister då. Det är jätteviktigt. För att, som sagt, jag sa här innan i början också att just här i Sverige, då, inte hur det är, jag tror det är hela Norden här, så är det väldigt eftersatt kunskapen då. Den är mycket, mycket tydligare, större ner igenom och även i USA då. Mm. Vad tror du att det går att bota en narcissist? Nej, jag har ju det som en lite citat där på första sidan, framsidan omslaget där. Du kan aldrig bota en narcissist, men du kan läka dig själv. Mm. Sen har du lättare då form då, det vi pratade om här innan då. Alltså lättare drag av det då. Men då är det liksom på en helt annan nivå. Då kan du vara medveten om det och då kan du faktiskt få, alltså inte bota det, men du kan mildra dina kanske tendenser till att vara narcissistiskt lagd då. Men pratar jag om kanske här nu, de här grövre då, så det går aldrig att bota. Det är en livslång sjukdom om de skulle bygga sig. Och de skulle ju aldrig erkänna att de har ett problem, så träffar de en psykolog, så skulle det vara av andra skäl som de ger sig in i det. Som, de gör ju bara saker som de tjänar på. Mm. Så att där håller jag faktiskt med. Skogi skriver en liten kommentar. Tipsar om podden Älskade psykopat. Många bra dokumentära berättelser om människor som har haft någon form av relation med narcissister eller psykopater. Mm. Ja, det är bra. Och Petra skriver, de äter ens energi. Det är väl lite det de lever av. Ja, så kan man uttrycka det. Ganska bra uttryckte jag faktiskt. Mm. Jag såg det här lite längre fram tidigare också. Bara svara på det också. För det var någon som frågade om det med Antinork. Ja, hon heter Antinork även på Instagram. Så det är samma namn hon använder på YouTube och Instagram då. Yes. Ja, det var Skogis där också tror jag. Ja, just det. Då har jag en sista punkt där bara. Du hjälper också människor, va? Och har samtal för dem som har råkat ut för andra eller kanske bara är rent nyfikna och har anhöriga. Det behöver ju inte kanske gälla dem direkt, men... Nej, jag kör ju det här och det är ju inte bara just med nazister utan det kan vara bara rent coaching eller... Man känner sig ensam och sådär, för det är ju ett annat fenomen. Vi tar upp en annan gång det här med ensamheten i Sverige då. Det är väldigt många som är ensamma. Mm. Så att jag har hållit på lite med detta tidigare i mitt liv då, så att jag har börjat med detta igen då. Så det finns på min hemsida då, hur man kan få kontakt med mig om man känner att man vill ha samtal med mig då. Det blir på distans då via datorn då givetvis, eller telefon då. Mm. Så att ni är välkomna om ni känner att det är något jag kan hjälpa till med det. Så vi har sådana introduktionssamtal så att båda känner att det kommer funka då, va? Så att inte liksom, ja, man får pröva på helt enkelt då. Och det gäller ju även mig då, för det gäller ju att jag också ska kunna nå. Så att vi ska ju vara en kemi där då. Men det brukar funka, det är inte några större problem. Mm. Och vad sa vi nu? Sa vi kontaktuppgifter till dig där? Vad sa du att? Kontaktuppgifter om man vill ha tag i dig. Mm. Allting ligger på hemsidan vitalus.se. Ja. Och även på min kanal och YouTube-kanalen Vitalus där, så finns det alltid beskrivningen. Det är alltid länkat till hemsidan där med om man nu missar. Mm. Det finns ju en gammal fin låt. Det är inte lätt att vara ödmjuk när man är felfri och vacker som jag. Har du hört den? Nej, jag känner igen Molly D, men texten har jag inte hört innan faktiskt. Nej, det är rätt bra i alla fall. Jag kommer inte ihåg. Nej, jag ska inte ens försöka mig på det, för då blir det nog fel. Mm. Men tack så mycket, Lennart. Tack för det, Linus. Och jag säger att jag uppskattar, för du har ju gjort avsnitt innan här också om det här med... narcissism och sådär, så att det är bra att ju fler vi som håller på liksom får ut informationen, kunskaper, och snabbare går det också
dels hjälpa dem där ute och även om man kan se tecken och sådär. Så att det här är viktigt. Ja, för det är också att alla har ju inte förstått den och då vill man ju kanske så ett frö så att alla kan slippa få en sån här relation, giftig relation kallar ju många som håller på med det här. Det är väl rätt, eller toxisk eller giftig. Precis, det är giftigt, ja. Och sagt, det var som jag sa i början också när vi pratade här på liven, att jag hade ju önskat att jag hade haft den här kunskapen med motionen då när jag var yngre. Så jag har köpt liksom kanske, eller rättare sagt tidigare upptäckt saker och ting och kanske fått ett annorlunda liv då. Va? Men nu tänker jag, nu vänder jag på det och ser det positivt att tack vare den här erfarenheten nu så kan jag ju bidra och hjälpa andra då. Så att man får se det så. Någon lista ut där, peta in en pinne i brasan med Mats Rådberg. Ja just det, den låter nu. Ja. Ja. Ja, men vi tackar för ikväll. Jätteroligt att och jag ska läsa lite mer i din bok där och så ses vi när vi ses helt enkelt. Det gör vi. Tack så jättemycket Linus. Så för att ha det så gott så hörs vi nästa gång. Tack alla som har kollat. Tack ska ni ha.